Välkommen hit, det är Åsa Sjölander som pratar och idag tänkte jag demonstrera en enkel princip men som kan vara värd att tänka på. Vi ska lägga färger lager på lager istället för att blanda dem direkt på pappret i vått tillstånd, så kommer vi att låta det torka däremellan. Och det här gör vi för att få starkare färger, mer skimrande färger och det blir en mer klar bild. På mina färgtuber så här på baksidan så är det en fylld fyrkant, och det betyder att de här färgerna som jag håller i just nu, de är täckande och opaka. Och de färgerna vill jag inte använda, förutom möjligen här i mitten. Anledningen är att när de är täckande så lyser inte pappret igenom lika mycket. Så istället vill jag använda de här, de är mer transparenta. Det kan vara lite klurigt att ta reda på vilka färger som är transparenta när man köper. På just de här Winsor-tuberna så är det märkt på baksidan. Är det en fylld fyrkant, en svart, så är det täckande. Är det ingen fyllning, bara en ram, så är det transparent. Du kan sätta en maskeringstejp för att få lite hjälp med horisonten. Jag brukar måla på frihand, men då blir det också oftast snett. Om man är högerhänt som jag är så får det en lutning åt ett håll. Är man vänsterhänt så brukar det luta åt andra hållet. Nu börjar jag med att fukta pappret. Jag blöter ner det och sen får det sjunka in lite grann. Och det är för att när jag lägger på färgen här så vill jag att det får mjuka kanter. Jag lägger på gult i strimmor och sen kommer jag även lägga på rött. Och då har jag hellre en för torr pensel än för mycket vatten i den. För om jag har för mycket vatten i så kommer färgen bara att flytta runt. Så jag får lite mer kontroll om jag är försiktig när jag lägger på. Jag ser också till här att spara en del vitt så att jag får med ljuset i bilden. Om jag täcker det med färg så kan det kan kännas platt. Så jag tar hellre bort mer ljus i slutet än att jag har för lite kvar. Något av det viktigaste vi gör när vi lägger lager på lager, det är att vi låter det torka emellan. Så nu har jag lagt en del färg här och då får det torka riktigt ordentligt innan jag tar bort maskeringstejpen, och så kan vi lägga på nästa. Nu ska jag inte lägga färg på delen där uppe utan jag ska måla här nere. Men anledningen till att jag låter det torka är för att det är väldigt lätt att få blomningar i den andra delen om det här fuktiga kommer i kontakt med det torra. Så därför för säkerhets skull nu så lät jag det torka. Det beror lite på hur snabb man är också. Jag hade nog kunnat gjort både och, men om du är ny på att måla så är det lika bra att ta det lugnt. Och då kan man hellre, om man har dåligt tålamod när det ska torka, så kan man hellre måla flera stycken samtidigt och måla på en annan medan en torkar. Jag lägger på samma färger här. Som du ser, jag har en liten förlaga uppe till vänster som jag kikar lite på. Så då har vi det mörka här mot mitten och sen lämnar jag en del vitt längst ner för där ska jag lägga på blått sen. Om jag skulle lägga på blått direkt i det här, jag kanske skulle kunna få det snyggt, men det som brukar hända är att när det blå blandar sig med både rött och gult så blir det någon slags grå färg och det är inte så roligt.
Så därför lägger vi det blå sen efteråt när det här har torkat. Nu har det gått en stund och det här pappret är torrt. Och då får jag helt enkelt blöta ner det igen. Och då har jag mycket vatten i min pensel och låter penseln glida försiktigt över pappret. Så att jag lägger på det här. Man kan lägga på, istället för bara vatten så kan man lägga på färg direkt. Men det finns en risk att det blir kanter om man inte är tillräckligt snabb. Så därför tycker jag det är bättre att lägga på vatten först. Och sen lägga färgen i det här. Och den här blå färgen, Winsor Blue, kallas också för Taloblå. Den är väldigt stark så jag är försiktig, jag tar inte så mycket av den. Man kan väl se hur fint den lägger sig ovanpå. Sen hade jag blött ner ända upp här så jag lägger i lite mer lila. Här kommer vi också till ett läge där det är bra att vara lite försiktig. Jag hade lust att dra ner det här lila ännu längre ner på pappret. Men eftersom det är fuktigt så kommer det att fortsätta sprida sig. Så jag väljer att sluta innan jag känner mig helt klar. Och så får den mogna. Då gör jag den andra delen. Här har vi bara målat en gång. Så jag lägger på vatten och så gör jag på samma sätt. Och när vi lägger på den här röda färgen så ser vi hur all färg växer i intensitet. Det kan till och med vara lite transparent orange i den här. Det är en väldigt härlig färg. Om du får problem med att färgen under löses upp och lyfter sig, om färgerna blir grumliga och sådär, så finns det några saker du kan göra. Det första är att se till att du har ett riktigt bra akvarellpapper, gärna 100% bomull. Det är gjort av bomull för att hålla mycket vatten och det innehåller dessutom en limning som gör att färgen stannar där den ska vara. Det är också lite skillnad på olika färger, en del sitter fast bättre än andra, så det kan du testa lite grann. Var också försiktig med att pappret har torkat ordentligt innan du målar på det igen. Låt det ligga över natten om du är osäker. Jag väntar i flera timmar. Och är det så att du använder en hårtork så måste du känna på det så att det verkligen är torrt, för annars så lyfter det. Tänk också på att måla försiktigt om du målar på färg som redan ligger. Låt färgen glida över pappret. Jag hade en tanke om vad som skulle vara upp och ner på den här bilden, men det är inte förrän den är klar som jag faktiskt bestämmer mig. Så jag kommer tillbaka, här har det torkat en stund och så tittar jag på den och jag har fått en liten överraskning. Jag har fått blomningar här i mitten. Och de här tycker jag ser ut som buskar eller träddungar, så de vill jag ha uppåt. Och då blir det så här. Och till och med de här blomningarna har fått fina färger eftersom vi har varit försiktiga med hur vi har lagt på färgen. Jag tänkte visa ett till sätt att använda lager på lager-tekniken innan vi slutar för idag. Och det här är om man har någon form av effekt på pappret. Om man har lagt på salt eller man har gjort blomningar eller maskeringsvätska till exempel. Och så tycker man att den här effekten blir för hård. Då kan man runda av den, göra den mjukare genom att måla ytterligare ett lager ovanpå.
Så det första jag gör här är ganska okomplicerat. Jag lägger på färg. Gult, brunt och grönt. Och nu, det här ska bli en typ av mark, ängar hade jag tänkt. Och för att få struktur på det här så använder jag salt. Nu hade jag Himalaya-salt, det spelar ingen roll. Och så strör jag över rikligt i den här våta färgen. Och så får det torka så här. Kommer jag tillbaka om en stund. Jag lägger i lätt med färg där och sen får det torka. Så här ser det ut när saltet har torkat och det första vi behöver göra är att få bort det. Och då använder jag fingrarna och sen använder jag baksidan av en tub för att skrapa bort det lite försiktigt. Nu har vi en ganska hård struktur, det ser inte särskilt naturligt ut. Och då lägger jag på samma färger en gång till. När det är gult, brunt och grönt så kan jag passa på att använda lite tyngre färger om jag vill ha det starkare eller mörkare. Och på det sättet så blir det en mjukare struktur. Om man vill ha en mer naturlig effekt kan man ha det sådär. Vi tittar på hur det såg ut innan. Den eller den. Så det finns mycket att vinna på att ha tålamod och låta det torka emellan och lägga lager på lager. Det var allt för idag. Vi ses igen om 2 veckor.